Jeg har historiefeil. Jeg er redd. Så fort det börjar smälla i knuta så sticker jeg meg undan. Jeg vil holde meg på baksiden og krige. For siden jeg skogsgardist. Jeg har studeret krige på agsido. Jeg litt spesialist. Fast mest jeg redd. Jeg så utrolig redd for alt som smelter og flyver kring ørene, og alt som spretter i øynene og river opp pulsådrene og bøker med innelvågene. Det er ubehagelig. Rei som lille pugg var jeg uvanlig skottredd. Jeg måtte ikke tråkot bare ta de skutt på spjeldet. Fan, flyktingar er også som andre flyktingar, fast simplare. Folk i allmänhet var så förvånad då jag säger att jag är rädd för kriget. Inte ska ha varit rädd för kriget, säger de. Inte henne har råkat dö för fosterlandet. Nja, inte henne bra heller, vad jag säger. För ha som råkar ut för dig. Jag resonerar nämligen som så. Vad betyder det fast de kommer att ta stugo och hejmanni? Fast de flyttar gränsbola och fast de bokar av kulturk och ristas hus och sparkar presidenten? Det är liksom, tycker jag, viktigare för mig att få leva. Eller tvätt emot det. Till ifall jag skulle lyckas förhinder ett med kropp i män. Men inte slipper han njuta av i sann i livet. Är det inte svårt till sina mering med då? En skogsgardist var spetakla för ett interna kar. Ja, skogarna lägger och berir mig till kvinnor. Liksom om inte skog finns någon annan utväg. De slipper undan kriget. Vad skog inte måste gå för sig? Tigar resten och liv i tjofla. Det är ju faktiskt många där som får lov att gå i tjofla. Vi pass hälfte. Och ska jag fråga dem. Ska de flesta säga. Att de hellre går i tjofla än vad ska de. Det tror jag. Så titta så är jag. Ja, begriper nog själv. Jag har en fel i huvud. En fullt sluvan kar går inte och är rädd för att det var sönderskott i kriget. Vapen vägrar i är och unkryggar och all i spito. Är stod i en boket i. Och är stämme bra med vad jag själv har märkt. Till en nytt. Tror jag jag lämnar lite bono. I mellanåt kan jag vara så rädd så jag bör i rån. Krigaren är klok och tapar. En farnflykting kan klara sig långt med det simulerar. Själv har jag simulerat mig genom ett krig och sprungit undan ett. Till. Risken till valskoti är ungefär samma. Springer du mot fienden så får du kulor framifrån. Och
springer du undan, så tar du i ryggen. Båda två tar likasåt. En farflykting får som ader, ställ upp och lid för fosterlandi. Jag har huggt mig benet två gång, brott i med tymmi. Sväll den fyra till spik och drott i luppvattnet så jag också stryk med. De raga på allt så har jag sitt i 8 veckor på dårhus i. Bästa tin för en skogsgardist är lingotin. Farligast älgjakten. Nu ska jag bli rätt om det jag stod framför i exekutionspluton. En gång stod jag framför i exekutionspluton. De mera de skulle ha livet om mig. Då de började sikta på mig med byssorna sin, så var jag så rädd så jag började bara skakas. Och här började jag kasta mig. Och släng mig och hopp mig. De vägrade till skutet. Om inte jag skulle hålla stillis. Det skulle helt enkelt inte ha råkat i mig. De hade en fältpräst. Att ena var riktigt trevlig. Jag kom flera gånger och lugnade ner mig. Jag var från Bormo. Jag var barnfödd på Sisbacka. Men de hade ju flyttat till Vasa, då var lilla Bogg. Papp hans vana klockar. Att jag kom flera gånger fram och försöka lugna ner mig och säga att inte henne farligt. Men inte förstod jag mitt bästa, jag bara ska kasta. Då var det någon som föreslog att de skulle lägga mig i setsi och dränk mig som de brukar dränka tunga. Men då sa majorn, som var en rättvis och tabarakar, ett hästar i krigslaga, ett togo som jag ska skuttas. Och han är nog här, ett inte burit i ende krigslaga bara för en kar. Själv var jag när lite ill ute, då jag märkte jag hade lagat mig pissi. Jag förklarade åt dem att jag är onormalt rädd för livet mitt och här för här som jag rymmer undan krig. Och att jag förstår att här för här som de måste skut bort med. Men att inte går just för här jag är så rädd. Då kallar de på garnisonsläkaren. Jag frågar åt läkaren. Hur du läkaren, sa jag. Finns det nu för tiden någon bedövning eller något som ska verka över hela kroppen? Sitt du läkaren, sa jag, det här poggar är i pissi med mig. De ska måste skut med. Men då jag tillika är så rädd att det ska ta sjukhet i skuta sig. Och ett hej för hej som jag springer undan krig. Och för hej som de ska måste skut med. Fast inte ga för sig så länge jag är så tillrädd. Här var alltid en arkibusering. Tappar och klok som de var, så märkte de och jag var ta så. De släppte mig på här villkoret, jag springade till skogen. Och att inte jag visa mig förrän det skulle vara fred. Och ett i löfte jag hållit i denna dag. Ja, jag brukar kalla för min farflykt.